Så. Vad är det som händer nu? Jag håller på att stänga av systemet. Vad är fel tror du? Ja, det är någon USB-sticka eller någonting sånt där som det kan vara fel på här uppe. USB? Ja. Så. Vad är det då? Nu åker jag ner. Ja, då verkar det funka då, hoppas jag. Det här är vårt slogan, trevligt folk. Välkommen till Borlänge. Tack. Tackar, tackar. Glömde mackan. Borgmästare i Borlänge, det vore något. Det här är det Borlänge som jag har växt upp i, och frågan om jag tycker om det jag ser, så det är en blandad känsla faktiskt. Ja, vi har ju SSAB ligger där på den sidan, en av de största arbetsgivarna. KP ligger där borta. Sen har du ja, centrum i Borlänge, eller Sveatorget, som ligger här nere då. Det är väl där vi förhoppningsvis har en stor mottagning då när vi kommer hem från Bandy-VM. Jag ringer på en telefon nu. Somalia Bandy, Patrik. Just nu står jag på taket på galaxen. Ja, och tittar ut över Borlänge. En stad som vi ska förändra, hade vi tänkt, eller hur? Ja, det är skönt att komma hit och släppa stressen bakom sig, sitta i relaxavdelningen och samla tankarna. Det är ganska stressigt jobb man har just nu, och då behöver man det här med små oaserna där man kan få vila och samla kraft. Idén till bandyprojektet startade på en after work på Flying Scotchman. Jag tog en pilsner med en polare och snackade lite om hur man skulle hitta nya mötesplatser. Hur ska svenskar och invandrare börja prata med varandra? Det är det som är det stora problemet. Då tänkte jag så här, då tar vi de somalier vi har i Borlänge och bildar ett somaliskt bandylandslag, och så anmäler vi dem till bandy-VM i Sibirien.
Då skapar vi en mötesplats där svenskar lär somalier åka skridskor och spela bandy. Politikerna i Stockholm kan säga precis vad de vill om integration och invandring. Men om inte vi här ute på Vischan börjar prata med varandra, svenskar och invandrare, då kommer det gå åt helvete. Jag vet inte hur många kulturer det är som bor här. Men åka upp och tjäna ängar. Och där och vet, får du ju vara bra om du möter en vit. Det har blivit för mycket. Det har blivit för mycket och det är svårt då. Ursäkta att det är. Ja, men ibland då kan man ju känna faktiskt lite grann som att det känns som att du håller på att byta ut. Det har blivit för mycket. Du bor ju här och du träffar ju mycket somalier. Har du fått somaliska vänner och sådär också? Nej. Så, ingenting? Nej, vet man hejar inte en gång. Är det så? Nej. Inte ens på grannen? Nej. Mm. Man ser som ungdomarna händer. Mm. De kommer hit kanske sådana där som är i tonåldern. Mm. De har ju varit, där de kommer ifrån, de har bara kastat sten och lyft fan. Det tar de med sig hit, mm. Eller hur? De här kommer aldrig att göra ett handtag som går hända. Aldrig. Inte en på tio. Jag har ju anmält Somalia till bandy-VM. Vi håller på att... Jag har läst dem här. Ja, det är klart. Det går väl att försöka, men jag tror inte på i alla fall. Nej, det är nog för långt ifrån verklighet. Hallå hoyo. Hoyo ma'an, sidee tahay? Wa fiican hoyo, adiga sidee tahay? Alhamdulillah, wa fiican ay. Wa fiican hoyo, waxaan bilaabi rabaa bandy wax liiraahdo. Bandy maxali yiraahdo hoyo. Bandy hoyo waxa liiraahdo wax barafka oo lagu ordo oo adiga banooni wadatid. Ay salaatu Allah samayraaya maxay tahay? Waayo waxay tahay sporti aan bilownay waayay. Ruushka ayaa aadeyna Siberia, waxaan u soo tartamayna Soomaaliya. Ja, det är väl bandymässigt så är det nog den svåraste uppgiften som jag har tagit åt mig, i alla fall att göra med killarna till VM-spelare i månadsskiftet januari-februari 2014. Men desto större utmaning, desto häftigare blir det ju. Per Fosshall utdelar ett våldsamt slag. Här var elitbandyns mest utvisade spelare. Han rampar på skåporna, på smällarna, skåporna går sönder. Fosshall stängs av från all verksamhet året ut. Bestraffningen är den hårdaste. Jag vet att jag har gjort en del dåliga saker i mitt bandyliv. Men jag är den jag är och jag gör absolut inte det här för att förbättra mitt skamfilade bandyrykt. Jag gör ju det här för att jag kommer från stan och jag tror att det här kommer vara bra för Borlänge. Tja grabbar! Tja! Är läget? Det är bra. Det är bra? Inte så mycket is här va? Nej. Ja, varför är ni här då? Vi ska spela bandy. Vi ska spela bandy, ja. Ska vi fan göra. Hur många är det som har kommit då? Ja, 17 som ska vara med och sen 3 förhinder för de som har anmält sin klass. Sen kanske finns någon extra som ni fick eller vill vara med. För 17 stycken, grabbar. 17 stycken är ju det man får anmäla till ett VM. Det är 17 spelare man får åka med. Så att just nu så är det här truppen. Ja. Det är en stark trupp i så fall. Är det stark trupp, ja? Ja. Ser ni vad det här är? Det här är alltså pekbok för blivande bandyspelare står det här. Och här är en kille som heter Daniel Liv som är en av våra bästa spelare vi har. Vad är det här för någonting då? Det här är skridskor. Handskar. Bandyspelare. Tycker ni att jag är löjlig nu? Lite. Bandyboll. Känner ni igen den? Klubba. De har mätt upp en hastighet av 46 km i timmen på en bandyspelare. Det är svårt att komma upp i 50 på cykel, liksom. Så är det ju. Vi ser att man kan spela efter isen och man kan spela i luften.
För att bli så här bra som de här grabbarna vi såg på filmen är, hur många timmar tror vi behöver träna då? Många, två. Två? Två? Vem sa det? Man brukar säga att det krävs 10 000 timmar. Brukar man säga. Det är det som krävs för att bli alltså elit i någon idrott. Så då får vi träna utav fan grabbar, eller hur? När börjar du? Vår första träning. Och den, er första träning? Ja. Er riktigt första träning kommer vara imorgon? Imorgon. Imorgon? Abdishkur. Shakur. Abdishakur. Jag måste träna på uttalet, jag vet. Ibrahim? Är ni beredda att lägga ner i tiden som krävs nu då? Ja, det kommer vi göra. Luka är så bra! Hej då grabbar, tja! Vi ses imorgon hoppas jag! Vi ses imorgon! Jag fick bra känsla när jag hörde den där projekten, så blev jag peppad och ville vara med, verkligen vara med och presentera somalierna. Att spela för somalier, det är sjukt stort alltså. Det är omöjligt. Alltså tänka sig, det händer. Jag kan inte ens nästan tänka mig att jag kommer så. Ja, det är jävligt stort alltså. Det här tror jag kommer bli någonting av det viktigaste som jag har gjort. Även om det här blir ringa på vattnet och grabbarna kommer ut i samhället, så blir det faktiskt större än det sportsliga. Även fast det är en stor utmaning för mig och spelarna, så är det en ännu större utmaning för Patrik, tror jag, att hålla ihop med sponsorer och pengar. Och det är han som ska rodda ihop alltihopa. Patrik är ju lite av en karaktär och jag är själv från Borlänge. Jag har träffat på Patrik tidigare. Han glider omkring i sina ormskinsskor och tajta byxor och lite trånga kavajer och lite slingat hår. Men jag tror att det är han som är nyckeln till att det här blir av. Modellbild ju. Ja. Jättefint. Och så Patrik, alltid med solglasögon. Är det... väldigt... Han har alltid solglasögon, jag tycker det är bra. Han har. Ser väldigt ung. Det är det som gör att folk tycker att han är väldigt stöddig. Men vänta nu, det måste vi fokusera. Bara för att han har solglasögon så ofta. Ja, folk tycker att han går med liksom kostym och solglasögon här i lilla Borlänge. Då tycker folk att han är stöddig. Har de sagt det till dig eller? Ja, många. När jag träffade honom första gången. Ja. Så då berättade jag om honom, då visste jag precis. Och då säger alla, det är han som går med solglasögon. Jag är den där stöddiga blond killen. Men du har en stöddiga val? Blond kille. Blond. Har du, Patrik, engagerat dig, tror du, i Somalie-grejen? För att du har en flickvän som har kommit hit från ett annat land? Inte bara därför, men att man får en helt annan insikt hur man har det när man kommer hit. Det säger från andra länder naturligtvis, så engagerar man och tänker mer på det. Har ni märkt någonting sånt här i Borlänge? Du var inte med, va? Jag skulle gå bada med mina barn. Då kom en... kille då, svensk kille, kastar rakt in i mina pojkarna liksom stann så här. Och så jävla nedgångar. Nej! Jag blev så arg, jag aldrig kallar någon rasist. Då gjorde jag det, jag var så besviken. Men vadå, var han vuxen människa? En vuxen människa, precis. En vuxen människa som hade två barn också. Men det kanske är det mer, tror ni, främlingsfientligt och mer sån här, den här typen av rädsla i Borlänge nu än förr? Nej, men förut var det liksom folk hade mycket respekt för oss. När vi kom den tiden, men inte nu längre. De tycker liksom de är alldeles för många här i Borlänge. Somaliska bandylaget, om man har hört talas om det. Ja. Vad tycker ni om det då? Jo, det är bra. Jag tycker det är bra att de hittar på något, liksom gör något istället för att vara ute och sno cyklar som de gör. Men är det inte ändå en lite farlig generalisering att säga att de bara snor cyklar? Tror ni inte att de vill komma ut i samhället också? Och få hitta jobb och vara en del av sig. Nej. Är det inte härligt med multikulturen då? En viss gräns då. Men hur drabbar det dig personligen då? Ja, det drabbar mig personligen väldigt mycket. Med vad? Skolan blir sämre. Så barnen har... Men är det somalierna som är problemet? Det är det. Vad är det värsta med dem då? Allting. De anpassar sig inte efter oss eller någonting. De är inte intresserade av att integrera sig i samhället. Men det är ju 3000 pers. Är alla likadana då? Många är det. Vi
min mamma, när kriget började, så hon gick en dag ut, så hon kom inte tillbaks. Vi vet om hon lever eller. Jag var 8 år och ja, jag tänkte på henne hela tiden. Försökte leta efter henne, så fråga kompisar kanske där som bodde, om hon har sett henne eller så. صوب حنو حافظت شغنا الدجال دعي مرك الدجال دعان أسكرت عزين كي تبان كحافظ النوس وقلن أبي يويل أنا يجوين الدين أنا نوع أنا أنت أنا كنوع بحسن نوع على مرقو أز وين الدنا مي مرك عارك يا أبي يو الدلي حبته كل عين ميدة حلو ولا يابينا كمانك كل الصومالية ملايين تملايينات الصومالية سوحة سفر حد عه إني أركان ولبدي ويلك يقبضي ولبدي قف كليه أولمبي كذا دم إنه عرري بحافظ كل فين لصوحان سببته ما بيا هيان وح كلامه شاف يدين تنا دعياركم ما تما صاحبيا الدونك وإنا الوح كوسو كرديسو حدادا كوسو كردي المحاكو تاي وليس ما فهمت now we're here and it's our responsibility to carry on this noble project. Får vi testa på storlekar och grejer. Hela bilen är full av grejer. Det här är 35 till 40. Små. Det går till 40. Små storlek. Små fötter. Om ni ramlar här så har ni hjälm på er på en gång. Det är lika bra. Annars är det för sent. Jag går ta fram det lite. Och testa. Håll i mig du. Håll i mig här. Så. Då drar vi hit då. Det är svårt alltså. Det är mycket intryck här. Det är så här. Det som vi ser här nu, dels är det väldigt olika nivåer på att... Han är grönt där. Han är ju en show i sig. Han ser man på Rival hela hösten. Men det vi också ser är något av det vackraste jag nästan har sett. Titta här. Okay. Samma sorts medelålders män som skulle kunna vara sverigedemokrater. De skulle kunna vara det, men de är precis tvärtom. De är inlines-män. Och där kommer Pellifon som en dåre bara. Stylande. Sida bara, så följer jag lite grann på prioriteringen naturligtvis. Nej, ingenting på första sidan. Du vilket... alltså, på det här med prioritering. Ni åker fortfarande inlines alltså. Hur ser det ut med träningen? Ja, jo, men det ser bra ut. Det som är gjort ser bra ut. Det är väl mängden jag hade hoppats. Jo, för det blir en bedömning så småningom från bandyförbundets sida. Så det vet ju Patrik. Om Somalia får åka eller inte. Det finns ju en lägsta gräns som ni måste klara. Det är oroande att ni inte har börjat träna polis. Men det måste jag säga. Bor ni alla med era föräldrar? Eller? Jag bor med min styrmor. Du bor din styrmor. Vill mamma flytta hit eller? Ja, hon ville, men jag fick inte något uppehållstillstånd till henne. Jaha. Jag fick ju 4 gånger avslag. Är du ledsen för att hon inte är här då? Jo. Hon har inga andra barn så. Hon har inga andra barn? Det är bara jag. Och hon får inte komma hit? Aha. Ja.
Vad är er relation till varandra? Är ni... Ja, vi är kompisar. Jag brukar komma hit, han brukar komma hem till mig. Vi är så nära. Alltså. Och hur länge har du har varit i Sverige längre? Ja. Hur länge har du varit i Sverige? Fyra år. Alltså, jag kom hit för att det är krig och sådana saker. Jag var ung. Alltså. De som var i din ålder som tog upp vapen, mm. Varför gör man det då? Är det får man... Ja, för att det är gruppen själv som tvingar dem. Mm. Man tar ett vapen. Eller man ska döda det för att du har gjort det. Mm. Alltså, ja, de antingen tar vapnet eller så dödar vi det. Ja, precis. Men din mamma bor kvar i... Hon är alltså... Hon bor själv. Hur känner du kring det då, att hon inte är... Ja, ledsen. Ibland tänker man, ska jag gå tillbaka eller inte? Alltså. Mm. Liksom. Och då du tänker att du skulle få åka tillbaka till mamma? Ja, precis. Jag har tänkt för mycket. Jag ringde för henne för 2 månader sedan att jag ville komma tillbaka till henne. Du kände så då? Ja. Men jag tänker också att stanna i Sverige också. Mm. För att jag fick ju här i utbildningen. Det här som hjälpt mig alltså. Vad är det bästa med Sverige tycker du? Att man, har, att man kan ha en framtid alltså. Det är det bästa. Det finns ju folk som inte gillar oss. Jag vet om det. Men vi tänker inte på det. Vi älskar ju att bo länge. Mellan 10 och 12 tänkte vi köra här på onsdag. Det beror på om de ska göra någonting åt isen, för den är bara grovgjord nu. Den. Ja, men alltså, det räcker egentligen att de... Ja. Det är inte riktigt schysst att åka på den där isen. Det finns ju is här nu då, men det står ju lite grejer på isen. Alltså, det är lite olika maskiner, de håller på att byta tak här. Ja. Det är väl inte hela världen om det är lite grejer kvar på isen. Så behöver vi vara försiktiga när vi är ute på isen. Några av er har inte kommit ut, men när ni kommer ut på isen, så var försiktiga så ni inte åker på maskinerna där ute, för då kan ni göra illa er. Utan försök att hålla oss ifrån maskinerna där ute. Vi kan ta oss ut lite, så ser det så ut. Härligt. Jag håller i dig. Det är ju lite grann som fågelungar som är ute första gången. Lite grann så. De är ute och testar vingarna nu. Alltså, tillbaks till båt och håller i sig lite grann. Najib. Ja, kör lite. Se. Ja, Najib. Det här med VM nästa år i Ryssland, är det ett realistiskt mål, säger du? Alltså målsättningen är ju att vi siktar, och siktar man på någonting så är det större chans att man träffar någonting, om man verkligen siktar in sig på någonting, och det har vi gjort, och vi har spänt bågen rejält har vi gjort för att ta oss dit, och det finns möjlighet att ta oss dit, och det är det vi jobbar efter, och gör vi det riktigt bra, då kommer vi spela VM i Irkutsk. Okej, grabbar, då har vi kört våra 2 första gemensamma pass. Ni behöver ju fortsätta att träna nu under juli. Jag vill ju att ni ska försöka åka skridskor här åtminstone ett par gånger i veckan. För den här tiden som är nu i juli och en bit av augusti också är ju livsviktig för att vi ska kunna ha en bra stomme att stå på när vi ska jobba mot Irkutsk. Men det gäller att ni tränar hemma och jobbar på som 17. För ni kommer bli de första som kommer att representera ett land i ett världsmästerskap. Och det kommer ske i bandy i Irkutsk. Ja, ja. Grabbar! Är ni med på det här? اسبوع اساسا سعده ما بنوني بعد كوب بلاويسا برفق هنا تكدشين هايو وحال يرهدا باندي وحان هل مره ديلني وحين دهن سمركي سمركي دن وحين دهن وترينيني سين لكن ساس من نكون سببتن موغي ما
Varför är det så få som dyker upp idag, tror ni? Va? Varför är ni så få idag? Jag har ingen. Börjar folk hoppa av? Men det är många som vattas. Var är Hassan nu? Jag vet inte. Ett skär mellan varje. Att det bara är typ 7 pers här. Det är jättealarmerande. Jag trodde de skulle träna typ varje dag allihopa. Det finns ju någon sorts symbolik i faktumet att det är så många muslimer utanför. Det är fullt där inne också. Mm. Det räcker inte till. Nej. Jag gillar att de kommer för sent. Det är någonting... Sista sekunden. Det gillar du, för då känner du att det är okej att vara för sen själv, eller? Jag kommer alltid i hela mitt liv respektera människor som kommer för sent. Det är sant. Det tyder på att man har ett rörligt intellekt. Vilket statement du tycker att det där är. Hur var fredagsbönen? Ja, det var... Det är obligator som var där och det är bra. Du missar aldrig en fredagsbön? Nej, inte ofta. Hur går det med träningen då? Det går bra. Gör det? Jag är väldigt orolig för att ni inte ska träna tillräckligt mycket. Det är så himla svårt med bandy. Ja, jag vet, men vi har inte tillräckligt tid att träna, men det kommer snart. Patrik, jag vill att de ska kunna träna varje dag. Det här är ju ditt ansvarsområde. Så här är det. Nej, det är inget så här. Så här är det. Att alldeles snart, om en månad, då kommer vi ha... Lyssna. Då kommer vi ha naturis här, både på sportfältet och vid Röda vägen. Och alla spelarna kommer att ha egen utrustning, så det finns tillfälle att träna 24 timmar. Men det är ändå en månad bort. Helt ärligt tycker jag det är dåligt att du inte har lyckats fixa mer istid, det tycker jag. Ja, men det här måste ju ändå lösas. Ja, det måste lösas. Så, Du är beredd att träna mycket som helst, eller? Ja, mycket. Du kan ju inte bli irriterad. Jag blir faktiskt irriterad. Jag tycker det är ett dåligt stil faktiskt, så då skiter jag i det här i så fall. Men du kan ju inte... Så ta in någon annan tränare i så fall. Jo, men du måste ju kunna ta att man åtminstone snuddar vid. Nej. Det skiter vi i det här. Patrik, det är ju onödigt, vad fan. Du måste se sanningen så hur det är. Alltså. Jo, jag säger det enda jag drar, jag tycker bara... Lägg upp planeringen, jag vet exakt var vi ska någonstans. Jo, men det enda jag säger är väl att... Du kan inte komma in som en Östermalms... Nej, vad fan! Jag är väl ingen Östermalms... Jag säger bara att... Fredrik! Filip tyckte att det gick lite för långsamt fram när det gällde träningsmomentet. Han tyckte att jag lade för mycket fokus på sponsorer och media och den biten. Och det kan finnas en hel del sanning i det, men för min del så handlar det om att det är lika viktigt att vi får fram is som att vi får bra media, för att allting går hand i hand. Får vi bra media så får vi bra sponsorer och får bra ekonomi i projektet, vilket gör att vi kan köpa oss mer istid, bättre utrustning, bättre träningsmöjligheter, så allting går hand i hand. Jag menar, det finns ju en frustration från alla sidor att vi... Det är väldigt kort om tid och att alla vill väldigt mycket och vi måste lösa alla olika problem. Så att jag har full förståelse för det och jag blir också irriterad på saker som jag inte tycker funkar. Men jag har också en klar blick över hur vi ska komma dit och var vi befinner oss nu. Så att det är inga problem. Det här är Sia. Hej. Och vet ni vad hon ska göra? Hon ska hjälpa er att åka skridsko. Men vad är det som du kan lära någon som inte Per kan då? Eller skridskoåkning? Det är den här grundläggande tekniken. Alltså jag som konståkare är ju bra på vändningar till exempel. Mm. Jag är ju himla bra på. Det de säger till mig är så att det är inget svårt att komma ut, det är inget svårt att åka framåt, men att stanna och vända, det är jättesvårt. Ja, jag vet, jag fick frågan direkt här, men det ska vi också ta idag. Ja. Det finns ju många sätt att bromsa på. Ja. Okej, samlas här. Vi ställer oss här vid sargen. Nu tänkte jag att vi ska börja och lära oss att ramla. Vad tror ni om det? När man känner att man håller på att tappa balansen, det bästa då är att ramla på sidan. Jag ska visa.
Så ni ramlar åt sidan. Jo, kom här nu. Försök att sträcka lite mer i ryggen. Du kommer att få bättre balans. Hon gör ju saker ting som jag aldrig skulle göra. Den där grejen har inte jag gjort. Jag har inte hållit på med ungdomar på det sättet när de är små. För de här är på samma årsbasis som 5-6-åringar egentligen när de börjar. Men det här går ju jättefort framåt. Sia kommer vara guld värd. När jag hörde bandylaget så tyckte jag faktiskt att det blir oerhört bra att vi integrerar samhället i en bra sätt. Och det känns oerhört stolt för mig faktiskt att man spelar landslaget och blir lagkapten. Man känner sig att det är en stor ära för mig faktiskt. Ja, men jag märker hur det ska kunna. Tack. Vad svårt det är att förstå. Ja, det. Vad gjorde du nu? Vad var det du gjorde här? Skickade pengar till min mamma. Och det är något du gör ofta eller? Ja, alltid. Hur ofta? Varje månad. Hur mycket skickar du då? $150. Det är typ 1210 kronor. Vad gör hon för de pengarna då? Är det enda hon har eller? Ja, den enda hon har. Hon jobbar inte, hon kan inte jobba. Hon har varit med några olyckor 2 gånger. Hon kan inte jobba lika mycket som de andra gör. Men när träffade du henne senast? 6 år sedan. Så du var liksom 12 år ett litet barn sista gången du såg ja, din mamma? Ja, precis. Hon har missat hela din uppväxt när du... Det är ju helt... Det måste vara hemskt. Ja, alltså, hur tänker hon på mig? Det är lika mycket som jag tänker på henne. Hur du ser ut? Och... Ja, alltså typ. Så det känns tufft utan henne. När tror du att du kommer träffa henne nästa gång då? Jag vet inte. Det beror på pengarna. Jag skickar allt som jag har. Så vad ska jag göra? Hur ska jag spåra? Man tänker alltid... Alltså att jag vill kämpa med skolan. Att jag vill kämpa med de saker som jag håller på med. Att jag ska kämpa för min dröm. Så att jag ska hjälpa henne och ta hand om henne. Och bo med i ett stort hus med henne och leva som ett vanligt person, alltså. Mm. Ja. Mm. Är det drömmen? Ja, det är drömmen. Det är jäkla medvind i projektet just nu. CNN har hört av sig. BBC har hört av sig. Al Jazeera har hört av sig. Wall Street Journal har hört av sig. Channel 4. Holländsk media, holländsk tidning har varit hit. Aftonbladet, Expressen, SVT, TV4. Spansk radio har hört av sig. Så webben. Det enda problemet möjligtvis nu är att vi inte har några skridskor åt grabbarna och fattas en del annan utrustning också. Men jag hoppas att vi ska kunna lösa då. Jag ska träffa en spännande sponsor, en... företagare här från Borlänge som dessutom invandrare själv, så jag hoppas att han ska brinna för det här projektet och vilja gå in och stötta oss med lite pengar. Hej. Det där. Jag tittar här va? Okej. Okay. Men vet du, alltså vi har 3000 somalier. Ja, du kan tänka dig, alla av dem dricker inte öl, men en hel del av dem dricker öl. De kan komma in och dricka annat. Om de är nykterister och inte dricker alkohol så kan de dricka juice. Nej, de är somalier, de är lijunga, de är muslimer. De dricker inte alkohol, vet du. Nej. Jag tänkte säga, jag skulle vilja ha med ditt företagsnamn, engelska pubben då. Och så skulle jag vilja ha det på tröjorna, på landslagströjorna på Somalias bandylandslag. Hur mycket vill du ha då? Ja, om du skulle ligga på fram, 100 000. Vi har ju olika paket också som vi kan erbjuda. Du kan få olika saker i ett paket, ett sponsorpaket. Ja, men jag skiter i vilket paket. Men fan, det är bara bullshit, vet du. Jag har inga pengar. Jag fucking invandrar, för fan. Om jag satsar här, vad har tillbaka någon?
Jag kan inte garantera. Vad fan, om du kan garantera, säkert vill du göra det huvudsponsor. Vad säger du nu då? Om du har satsat måste vinna på en gång. Om du kan garantera det, fortsätt stankar på min affär, vet du. Ja? Bara uttala på presentera. Alla papper är sponsor, 100 000, 100 000. Patrik, din namn här. Finns det 100 000 på mig då? Vill du då? Ja, du kan höja mig på solen namn. Kostar 100 000. Vi tar på en gång då. Om du byter 100 000, jag byter 100 000 på dig. Så du ska bli kvitt om det, det är så du tänker? Nej, inte kvitt, men du solar 100 000. Du får gå vanlig fans då. 100 000. Ja, fan, fucking telefon. Jag kan skriva in det också. Kan man lägga på Kanada? Kvitta telefon, vi ska på lappen. Du vet det, att folk är vanlig fans då. 100 000, det är mycket pengar. Mm. Men då finns ju en möjlighet alltså att du går bort från att du ligger på bröstet. Då säljer vi den till någon annan och så får du ligga på någon av armarna här. Ja, men du kan hitta förslag. Vi kan diskutera det. Det går. Skår. Ja, hålla. Skår. Nej, det kom det. Eller hur? Ja, men det träningslägret nu då, som internationella bandyförbundet har. God morgon. Det är en chans för oss att träffa andra nybörjarnationer och lära oss mer om sporten i sig, men framförallt regler. Det här är ju det första trappsteget. I slutändan så är det de här gubbarna som kommer att avgöra om vi blir godkända för att kunna få åka till VM. When this guy starts skating, he get the passing from the first line. Take the ball with him, pass back and go for goal. White team in that direction, blue team in that direction. Pelle, nu är nästa. Du får somalierna här. Ja. Ställ upp dem i cirkel. Mm. Och sen kör vi från passa till varandra. Ja, jättebra. Bra. Ja, den här bandycampen, det var ju ett tydligt svar på att vi ligger långt efter. Och det vi behöver göra nu, det är liksom, vi måste öka tempo. Vi behöver träna lite betydligt mycket, mycket mer. Ja, men det är så. Vi har varit alltså, 35-40 minuter varje träning. Alltså, det är 200 minuter vi har tränat. Man säger att det krävs 10 000 timmar för att bli en superatlet inom vilken idrott som helst. Nu har jag pratat med Göran Åsund och bandyförbundet och han är faktiskt tveksam att vi ska få åka på bandy-VM överhuvudtaget. De tycker att det går för långsamt och jag förstår dem. Vi har ju spelare som inte ens har fått skridskor och det är rätt dåligt. Hur fan ska vi kunna bli godkända på den matchen på Lucia-dagen? Det är bara 2 månader bort. Du, har du bil idag? Bil? Du har inte det? Nej, hur så? Okej, därför det kommer några holländska journalister också klockan 3 som ville träffa några spelare innan. Jag har inte kommit med i media. Det viktiga nu är att vi får träna och att vi kommer till VM. Lös det här nu för fan, Patrik! Ja, vi hörs igen då. Hej! När det är köret på jobbet så kan vara skönt att åka iväg och tvätta bilen och få koppla av några minuter samtidigt som man får något vettigt gjort. Ibland tar jag en vanlig tvätt då, billigare varianten. Ibland så tar jag någon lyxa till det lite med någon diamanttvätt. Så jag gör det då ganska ofta. Jag gör det nog mer än oftare än vad andra tvättar sina bilar just för att få den här avkopplingen. Han kör ju den här diamanttvätten, han kör lite dyrare varianten. Jag ska köra den lite billigare varianten. Bra. Vad han på med för någonting? Undrar om han har tagit en dubbel diamanttvätt eller vad det är. Jag kör någon dubbel diamanttvätt där, det tar ju sån jävla tid. White winter trees covered in
snow, I don't mind, I don't mind. I think of you now, here in the cold. Du vet det, men det vatten inne så djupt. Okay. Det är för att de är lång. Ja. Om det vatten om de 70 eller en liter lång, ja. Så de är tjocka, vet du. Aha, intressant. Titta. Välkomna hit allihopa. Billy Tang här, han är alltså företagare från Borlänge. Invandrare själv från Hongkong. Och han kan tänka sig att satsa lite pengar och lite energi i Somalia Bandy. VM-projektet. Jag är både stolt och även glad att du visar intresse för att vara med i det här projektet. Mm. Och eftersom jag har ju något sånt här knytning till projektet så vill jag gärna höra dina förväntningar. Ja, men det är så enkelt, vet du. Det är bara att alla pojkar ska kämpa bäst. Visa det invandrare. Vi är in the game. Vi är också människor. Så läcker på mig, vet du. Det är som jag önskar. Sen när andra jag behöver så mycket. Om det är den projekt jag vill så sätta pengar eller... Det spelar inte så mycket, men vi så kan visa vi alla svenska tittar. Vi som lever i samhället, vi också kan mycket. Det är som jag vill ha. Vi försöker göra bäst, så okej då. Okej, vi ska till Irkutsk, Ryssland. Så här är det, pojkar. 17 stycken spelare, pojkar, är det som får åka med. Så det jag vill skicka med till er nu, det är ju en liten konkurrenssituation, eller hur? Ni tävlar ju om platserna. Så på träningen och på fritiden när ni åker hem härifrån, så det gäller liksom att ha med dig i tanke på vad det liksom, vart vi ska någonstans och förhoppningsvis ska det motivera er till att verkligen satsa för att bli en av de här 17 som får åka med. De 17 som ska åka med till VM, de måste ju vara tillräckligt bra. Alltså, kraven måste ju ökas. Just nu så är det liksom ingen som håller någon VM-klass i det här laget. Det är faktiskt jättesvårt faktiskt för mig eftersom jag är 95 kilo. Och det är också det jag har aldrig åkt till skridskor för innan. Så det är jättesvårt faktiskt. Eftersom på natterna det är jättesvårt att jag är så far. Det känner jag att du liksom har ramlat 1000 gånger. Och hela kroppen faktiskt, det är smärtor faktiskt. Så det är jättesvårt. Åh, vad snabb den är. Fyra ner, nej, han är riktigt bra. Men vet, de här har ju tränat 7000 timmar liksom. Har de tränat? Ja, det har de. Vi kommer träna dag och natt. 24 timmar om dagen. Ska vi se vad vi får med oss. Så där. Det där var jag tänkte. Så. Så. Så.
Nu är det snart jul. Så. Så. Jag tror vi sätter den här. Vi får sätta upp kulorna. Så. Så där. Nu är det ju snart Lucia. Ja. Det är träningen i full gång. Mm. Vad märker du som du jobbar med integration här för reaktioner från vanliga Borlängebor kring sånt här? Alltså, de bilder jag får, det kan ju bero på vad jag umgås och jag träffar. Det är att det är ett udda och ett väldigt häftigt projekt. Mm. Vad är mardrömsvisionen? Det är väl att det ska uppfattas som att det blir mer skoj och skämt än verklighet. Det får inte bli någon slags, jag vill inte säga lytis, men alltså att om man är dålig och åker skridskor och kommer på ett VM, då ska det inte vara förnedring. Ikväll gäller det för oss. Det är ikväll som bandyförbundet har beslutet om vi ska få åka till VM. Det har sett bra ut på träningarna och håller vi bara nerverna styr så tror jag att allihopa kommer fixa det. När jag tänker nu så är det nervös. Men det är alltså kul alltså. Och vi vill gå dit och prestera och visa att vi kan någonting, alltså att allt är möjligt att göra. Hassan spelar libero. Ahmed. Mittfält. Mohammed. Vänsterytter. Okej, det här är laget som ska spela. Grabbar, idag är det vi som äger planen. Idag kan vi åka på skridskor. Idag ska vi spela vår första match. Ingen annan somalier i historien har fått den här möjligheten. Vi representerar Somalia. Vi är landslaget, bandylandslaget. Och det där fixar vi. Men resultatet ikväll kanske är mindre viktigt. Men jag vet att Göran Åslund kommer bedöma oss efter hur vi kan reglerna och hur vi kan föra oss på isen. Och om vi bara klarar det så då kommer vi med till VM. Kom igen, pojkar! Kom ut här, Abdi! Det är bra, kom igen! Oj, målisen är ju grym! Ja. Jag tog han ett jätteskott ju. Tryck på nu! Kom igen, Jax! Ikväll har jag fått den stora uppgiften från det internationella bandyförbundet att åka hit och titta på er match ikväll. För att göra en bedömning om ni har de kvaliteter som behövs för att åka till Sibirien. Jag har den stora äran nu att få meddela er att ni har fått en plats i kommande bandy-VM i Sibirien. Lycka till, grabbar! Participe bientôt à son premier championnat du monde. In a few weeks, they're going to Siberia. I'm a bit like a version of the film Cool Runnings. Thought that if we did something very, very strange or very that everybody seems impossible, and we do it together, make it possible. Here in Sweden, they're using it as a blueprint to see how sport can help refugees really become part of society. They're not going to win. They might not even score a single goal. Hala Somalia! Den här otroliga mediebevakningen som har varit nu har så fört med sig att det är en kille från Kanada som är hockeyspelare. Han har sett oss på nyheterna. Han vill vara med. Han vill spela med oss i bandy-VM. Jag tycker det låter kanonbra. Tycker du, Morsal? Ja, jag är positiv till det. Hur ser du på den här saken, Akko, du från spelarsidan? Vi har alltså diskuterat att eventuellt en kanadensisk spelare, en somalier i Kanada, ska ansluta sig till truppen och vara med och spela i VM. Han är duktig, riktigt duktig. Och det betyder alltså att de får stanna hemma? Men han kommer ju utgöra de kommer ju att vara med och konkurrera mer om platserna i laget. Och det bör ju vara ett majoritetsbeslut naturligtvis, så ni får tycka till om det. Min personliga åsikt är att han skulle kunna tillföra vårt lag en del kompetens. Vad säger ni om det, att han skulle kunna få vara med oss och spela?
Han är en bra spelare. Så kan han spela med oss. Det är inget så här, ni känner liksom att det är era landsmän och vill att det är klart han ska vara med. Ja, ja. Ja. Så han gör något åt sitt land. Men det innebär ju, pojkar, att någon måste ge upp sin plats för att den här killen från Kanada ska kunna vara med. Så är det ju. Det är liksom det enda möjlighet. Du gör det, buddy. Okej, pojkar, då syns vi nästa vecka. Sidan jag är ledsen, besviken, och sen den andra sidan faktiskt känner jag mig att mina kollegor, de är glada och de åker till Ryssland och jag är äldst i gruppen och jag känner mig att jag är ansvarig, så jag tyckte det är bara jag som jag kan ge upp den här platsen. Vilka kläder kan man ha i bosskompanien? Min fru är också här gravid och det är inte kanske det är inte läge att åka till Ryssland just nu. Så det är hemma som behöver mest faktiskt. Så jag hoppas att få chans nästa år. Men det, ja, kan se. Det är så otroligt mycket media som jag inte visste skulle komma hit faktiskt. Är det otroligt mycket media tycker du? Nej, men alltså, om jag trodde att det inte skulle vara någon här så är det i alla fall några stycken. Det här är ett historiskt ögonblick. Jag har samlat allihopa här nu för att för första gången någonsin presentera en landslagsdress för ett somaliskt landslag som ska delta i ett VM. Och jag tycker själv att den är fantastiskt vacker, så jag hoppas att du delar den uppfattningen. Här är den somaliska landslagströjan. Vi kan hålla i den för att se. Vi har en hel del olika sponsorer. Både en kommun var ju med väldigt initialt. Sen har vi ett antal olika sponsorer, en hel del lokala sponsorer. Ja, och sen har vi, ni kan ju vända er på baksidan så får ni se hur det ser ut också. Det är Borlänge här också. Känns det bra? Vad fan, var är det kameran? Det stod det, men... Jag sa ju till dig att du ska byxa. Det här är ju tröjan. Vad vill du kolla? Nej, men du har på vänster ben. Jag ska visa dig. Vi satt det som en fan, du. Du har egna beslut. Sen vänder allting, vet du. Eller medan du och jag har affär, helt! Köra bort det hela funktionen, vet du? Nu är det så här, det är ganska många grejer som händer samtidigt. Då var jag tvungen att ta ett snabbt beslut och då hamnar du på vänster ben. Jag är väldigt ledsen för det. Ja, men det kommer att synas väldigt bra. Ja, men... Oj, vi har jobbat på Borlänge, men vi har inte gjort det. Det är en kolla om man inte har gjort det. Ja, det är en kolla om man inte har gjort det. Det är en kolla om man inte har gjort det. Inshallah, vi har gjort det. Jag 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 har gjort lärde ett nytt svenskt ord per dag. Vilket är det senaste? Det var dunt. Ja. Jag började med att läsa barnböcker. Barnböcker? Ja. Jag läste mycket Astrid... Vad heter hon? Lindgren. Ja. Vilken var bästa Astrid Lindgren-boken då? Det här killen som
Jag är uppe i luften som åker i en sån här... Vad heter det? Kasan på taket? Precis. Ja. Det var det. Så du lärde dig läsa svenska? Det är underbart. Ja. Hi, you reach Patrik Andersson on Somalia Bandy. Please leave a message after the tone. Bye. Jag har aldrig sett mörkhjärta personer, så det tycker jag inte är kul. De kollar för mycket, så det är så dåligt. Alla stirrar samtidigt, så det är inte så bra. First hours in Siberia with the Swedish Somali team. Yes. Seems to be a feeling that you might be a great asset to this team. You've skated longer than these players have. Do you feel some pressure? There's pressure. I can perform better than other guys and, you know, produce more because I have more experience. Have you already fantasized about scoring a goal? No. Somalia's first ever goal? I haven't really thought of it that way, but my goal is to score in the tournament for sure. I think that's what all the people are hoping for. Yes. Har du bett en bön? Ja, jag har gjort det. Bra. Ja. Och sen ska jag tänka att jag är på tunet. Som, att det inte är... Att ingen är här alls, typ. Jag ska tänka på någonting annat. Det kommer ju gå hur bra det kommer som helst. Känner du dig stolt? Jag känner mig stolt. Ja. Liksom nervös. För att det är ju så många som förväntar mig så mycket. Ja. Så det är ju lite press man känner sig. Vem tänker du på i det här ögonblicket då? Min mamma. Hon skulle ha varit stolt. Vet hon om ens att du gör det? Ja, jag har ju berättat för henne. Hon vet inte att jag har kommit fram till Ryssland nu. För jag skulle ringa till henne. Men det var ju att de sov. Alltså, det var mitt i natten, så klockan är där. Så jag ska försöka ringa till henne ikväll. Guys, we have such no more time. We have to go to the parrot. Är det bra? Ja. Nervös, första gången. Jag är inte längre nervös! Hur känns det? Det känns kallt. Kallt bara? Ja. Vad är det? Young look. Красить. Какой цвет? Вот.
Цвет. What цвет? No gray, you know? You see gray hair? Седину, закрасить. Mm. Okay. No, I really like this. It's I don't feel any stress when you put in colors in the hair. Красиво. Yes, I like that. My girlfriend used to do this. She's from Sri Lanka. Sometimes we do it in the balcony. Sometimes we do it in the bathtub. Jag känner lite osäker nu faktiskt. Jag förstår inte vad jag säger någonting. Hur fan kan det bli rött? Fruktansvärt, det är fan rosa. Nej, jag sa att det будет хорошо. How much? Thank you. Bye bye. Fick du tag i din mamma igår, som du sa? Nej, det har jag inte. Det kostar mycket. Du får säga till om du vill låna min telefon, ja, så får du ringa. Det skulle jag ju. Där står det. Hoj att missa. Det betyder mamma. Och sen står det ett annat namn också. Man. Det är ju sweet mamma. Söt mamma. Så. Nu. Hallå? Hallå, hoj med. Hej, mamma. Vad är det? Hej, mamma. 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 مع خير الله بشيء بريت بريت ما عودة ديري إن مر البكاء وحاس له هاي سدته هاي وسدته كاف كريسة وحاس له إن يده كجيبني مر البكاء لكن إن شاء الله أنا بشوي عدنا هاي معان إن شاء الله إن شاء الله يا الله آمين آمين أمم زدت. هاي السنة أنا. في الغرفة. تجلس لون بتاعها. لو كنت هيت، أتمنى أن du förblå livet så kan man komma dit också. Jag har inte så mycket ro på att gå till. Hon sa en gång till mig om du kommer. Jag sa till henne att jag ska försöka komma till på sommaren. Jag säger alltid till henne så. Och så sa jag när jag efter VM ska försöka få pengar. Och sommarjobba. Och sen ska jag försöka komma hit till dig. Och så, om du kommer hit så ska jag inte släppa dig någon gång annan. Du är så långt ifrån mig. Så tänkte jag, vad är det här alltså? Ibland. Tänk om jag inte aldrig kommer sätta henne. Se henne igen. Du skulle aldrig förlåta mig själv alltså. Thank you.
med bollen nu! Fort med den! Drygt en minut i alla fall. Bra Somalia, kom igen bara! Vi vet inte riktigt hur sköra de är. Med den bakgrunden och där de kommer ifrån så vet vi väl inte riktigt hur mycket vi kan... Hur vilka krav kan vi ställa på dem och så. Kom nu! Jag tror att vi kan ställa lite mer krav än vad vi gjort hittills. Ja, det är jättebra. Ja, det är så välstädat här inne. Ja, det kan man säga. Typ. Men hur upplever ni det här äventyret då? Ja, det är en upplevelse, en minne som vi kommer att ta med oss i livet. Ja. Det är väldigt häftigt. Vad har varit roligast? Matcherna. Mm. Fortsätt ni träna. Ja. Nästa VM, då kan ni ju vinna en match. Ja, det kan vi absolut. Du, Jax, beskrivs ju ofta som... Du är bolltalang och du var ju väldigt bra i fotboll också, vad jag förstått. Eller du har spelat på hög nivå. Eller hur? Jag spelar back, jag har ju... Alltså, det är svårt för dig att göra mål. Det är svårt för, om jag tar bollen, typ, det är svårt. Om jag tar bollen då är det kört. Mm. Jag tror du och Anwar på topp, kan det bli mål då? Jag tror det. Det kommer komma mycket mer folk idag, har jag fått bekräftat. Uh-huh. Det är en större arena. Mongoliet är ju väldigt bra. Det är lugnt, allt är möjligt. Jag kan göra mål. Ja. Men gör ett mål så kommer vi också springa in och kasta oss i höger. Ja, ja, det ska jag försöka. Go, go, go Somalia. Let's go to Russia. Go, go, go Somalia. Cheers. Let's go to Russia. Somalia. I was planning to swim in the pool. Is this all you got? Can I dive? Yes, okay. Bandy-VM ska vi prata om nu. För det är nämligen så att det somaliska landslaget består ju av exilsomalier som sen i somras tränat i Borlänge. 0-13 mot Ukraina och 0-12 mot Japan. Men ikväll ska de möta Mongoliet. Ikväll ska allt vända, yes. Eller? Ja. Ikväll, precis. Patrik Andersson är projektledare för det somaliska landslaget. God morgon. God morgon. Det är inte morgon här, klockan snart 4. Jag förstår. För oss är det morgon. Tidig morgon än så länge. Du, men påverkar inte stämningen överhuvudtaget att förlora med så stora siffror ändå? Man spelar med en helt fantastisk upplevelse för dem. Och sen kämpar de ju så helt otroligt. För det sportsliga, jag sa nyss att resultatet inte spelar någon roll. Men det 12-0 för oss mot Japan som ansågs vara det bästa laget i gruppen. Det är inte speciellt mycket. Norge vann ju med 23-1 mot Vitryssland i en annan match. Så det är absolut... Godkänt. Tack så jättemycket och lycka till ikväll. Verkligen lycka till i fortsättningen. Stort tack på Patrik Andersson. Tack så mycket. Tack.
låt. Fel låt. Fy fan. Alla fel musik. Ja. Varför har inte Somalia-sången spelat idag? Ja, men, lyssna. Jag kan absolut förklara. De sa så här. Att de är ledningen, så via min tolk. Okay. Att de hade två låtar att välja mellan, de visste inte vad det var. Hur kan de inte fråga oss? För ja, men, att vi vet vår nationalsång. Ja, men du reagerar så otroligt starkt. Det här är inte ett projekt längre, utan det är en nation. Vad är som händer? Nej, jag tror inte heller att det är medvetet att de har spelat fel nationalsång. Men om man är van att höra kränkningar och så, då kanske man tar det starkare och tror att det är det. Fan, det åker ju inte! Fan! Den tar ju inte i, det är synd, de åker ju bara på 50%! Och så för fan, ta i! Kom igen nu, gubbar! Aj, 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 aj! Jag och många andra var sura efter Mongoliet-matchen där vi fick en gratis mål. Vi har ju förtjänat liksom att göra en riktigt mål, för att vi har ju kämpat för det. Men att vi får gratis mål så var det lite lek. Några är arga över att det är ett uppgjort mål, tror jag. Det är ju mer faktiskt, så tycker inte heller att man ska göra sådär. Martin! Mongoliet är på oss om 5 klubbar. Jag hörde det. Ja, de, vad ska vi säga till dem? Nej, jag har inga klubbar i dem. Det är fan muta. Kan bli uteslutna. De vill ha 5 klubbar för att de gav oss ett uppmål. Men tydligen så hade de sagt det på planen också. They said something like one goal, 5 sticks. And we all agreed, me and Jan just shook our heads. But we didn't understand what they said because of their accent. And now they came to my hotel, locked them in. Four Mongolian guys knocked on my room out of surprise and asked for 5 sticks. And they demanded for it now. And I was actually really scared because they're all massive, giant guys. Det blev lite obehaglig stämning igår. Mongolerna bjöd oss på ett mål, kom i efterhand och sa att de ville ha 5 klubbor i ersättning. Det känns ju inte alls bra, men jag måste ju försöka lösa det. Som entreprenör är man ju van att försöka släcka bränder. Och det viktigaste är naturligtvis att spelarna känner sig trygga. Could you please help me? I need some bandy clubs. You know?
Kina kruski till? Yes. Här. One. You only got one. I need five. No. Okej, pojkar. Nu är en sponsor som har flugit in ifrån Sverige som vill komma och säga några ord till er och peppa er inför den här matchen. Så vi välkommen in till Billy. Hej, det känns väl alla. Och så kul att se dig spela match, vet du. Och jag kör också i vandan. Som den tiden. Det vet inte, det är jobbigt, vet du. Okej, det är match. Spel om du vinner på lova. Det gör ingenting. Kryssar kan ni kämpa. Kämpa i Borlänge. Kämpa i Somali. Okej, vi ska vinna i Alokba framtiden. Vi börjar med Ahmed i målet. Abdihakin, mitt igen. Anwar, vänster. Och Jonis börjar höger. Son, what have you done? You're caught by the river. You're coming undone. Det här har ju varit en helt otrolig resa och jag är jättestolt över grabbarna. Kunde vi bara göra ett riktigt mål? Inget jävla bjudmål. Det skulle vara ovärderligt. Det skulle lyfta de här grabbarna till nya höjder, tror jag. Hejarklack för det somaliska laget. Ja, det är sjukt. Jag älskar det. Vem vet med flaggan? De har tagit fram en flagga själv då. Förmodligen. Support Somalia? Somalia! Great, Somalia? Somali! Somali! Why Somalia? Why did you come here? Because they're strong like we're Russian, like Siberian people. Big heart! Big heart, yeah! Somali! Somali! We'll be right back.
fem. Det är halv två. Ja, du. Alla är trötta för att de gick ut till disco igår. Jag har varit på dansgolvet. Dansat för mycket med tjejer och... Det var roligt. Vakna! Vad är det med dig? Balla. Ja, måste ta det med. Ja. Jag åker imorgon. Ja. Ja, imorgon. Vi tar lugnt idag. Ska festa i Sverige, grabbar. Alltid, bror. Drack jag 30. Min bror! Hello, this is Patrik from Somali Bandy team. Yes, I'm here for the delivery. A special thing, a special delivery. We talked about it at the hotel. I'm here with the Bandy clubs, a special delivery, okay? Skickar du tolken till dig för de tränar eller var en viktig match här nu så att du får inte komma ut. Skickar du tolken. There. You can go up through it if you go there. I'm sorry. It's me. Through it further away. It's not the bandit. I only had four. And tell them not to bother me anymore. Okay. Bye bye. Bye. Bakom allt detta så har det funnits en eldsjäl som heter Patrik Andersson.
I will try to fix you. Det är bara att bita ihop. Vi ska träna på ramla. Titta här, om ni känner att ni håller på att tappa balansen, då ska ni försöka ramla åt sidan, för då slår ni er minst. Tjejer, är ni med? Ta lite fart och ramla! Och sommar och skönhet och skogsfrihet.